Hej och välkomna till Know It och vår lilla webbinar här om AI och sociala robotar och boken Dockfabriken. Vi är just nu på Know It som jag sa och vi jobbar med allting IT. Just nu så sitter ni och pratar framförallt med IT-säkerhet eller IT-informationsbolaget. Men vi kommer idag att prata om något helt annat. Och jag tänkte lämna över ordet till dig. Daniel Ekenin heter jag och jag jobbar som teknikchef för Microsoft Sverige. Och jobbar en hel del med AI, framförallt kopplat till de sociala bitarna. Vad blir liksom konsekvenserna av AI? Och jag kommer att försöka moderera er här lite grann. Ja, det till med det. Ja. Och vi är väldigt glada att Daniel har kommit här. Och jag jobbar här på Know It, men jag har också skrivit boken Dockfabriken som är en kriminalroman om AI tillsammans med Lena. Vill du säga något ord om dig? Ja, jag har skrivit lite böcker förut också, men det var ett tag sedan. Jag har skrivit främst barnböcker, men jag har jobbat som översättare på heltid sedan strax före millennieskiftet. Så att det här är första gången på länge som jag skriver någonting och min debut som deckarförfattare. Spännande. Då kommer jag ha en halvtimme ungefär här med diskussioner och frågor från publiken. Men vi kommer ju utgå ifrån boken och den texten. Så finns. Så jag tänkte att vi börjar helt enkelt med att ha ett utdrag. Jag har ett utdrag ur boken. Ja. Scenario som handlar just om sociala. Och då får du presentera vad det är som händer här. Förutsättningarna för den här scenen. Ja, precis. Vi börjar på en scen, en tech-scen. Där en av huvudpersonerna, Heinrich, kommer att presentera sin nya robot. Eller, ja, han har jobbat på ett antal år och kommer ha en dialog på scenen med robotstudiet visar hur det funkar. När applåderna började dåna öppnade han dörren och gick ut på scenen. Han hälsade på publiken och log. Det hade han lärt sig på medieträningen. Möt publikens blickar. Titta sedan in i kameran och le. Han hälsade moderatorn med ett fast handslag. Sedan vände han sig mot Adam som stod alldeles tyst och såg sådär snygg ut som bara något som är skapat som en sinnebild av perfektion kan vara. Fylliga läppar, höga kindknotor och distinkt käklinje. Anders fylldes av stolthet. Han tog ett steg åt sidan, drog med handen bakom Adams nacke och hittade på-knappen som doldes av portkragen. Adam öppnade ögonen och log. Kan du höra mig, Adam? Undrade moderatorn. Hej, Judith. Hej, vem är du? Jag heter Adam, sa Adam. Och jag är Heinrich Beckers senaste och bästa skapelse. Jag skulle vilja få reda på lite mer om hur du fungerar. Hur mycket av din kunskap uppdateras i realtid? Heinrich såg hur Adam vände huvudet mot Judith och log. Det var en av de 56 minerna hans ansikte kunde producera. Allt gick planenligt. Det gjorde det oftast med Adam, men inte alltid. Nackdelen med att arbeta med artificiell intelligens och neurala nätverk var att det inte exakt gick att förutspå vad de hittade på. Och nu var de på direktsänd TV. Jag är uppkopplad mot internet, svarade Adam. Du är ju uppenbarligen duktig på röstigenkänning, sa Judith. Kan du också försöka fungera som översättare? Ja, det är möjligt. Jag har kollat din Facebook och det ser ut som om du kan italienska. Ge mig ett exempel så översätter jag. Di tutti le arti maestro e l'amore. Störst av alla konster är kärleken, sa Adam. Vackert talesätt. Judith började skratta men tystnade plötsligt och sa: Vänta nu, har du kollat min Facebook? Alla kan göra det. Du borde dölja din profil om du inte vill att Google och hela världen ska se den. Ett sus av skratt gick genom publiken. Du får ursäkta Adam, inflikade Heinrich urskuldande. Han kan inte hjälpa att han i princip har hela internet i sitt huvud. Han har ju rätt, sa Judith och log.
Sedan vände hon sig mot Adam igen och sa allvarligt. Kan robotar vara medvetna och ha en uppfattning om det egna jaget? Du ser bekymrad ut. Menar du att det skulle vara dåligt, sa Adam. Jag tänker på alla science fiction-filmer jag sett, som till exempel Robocop, Ex Machina och Terminator. De skrämmer nog inte bara mig. Nej, de skrämmer alldeles för många. Du kanske skulle sluta se på sådana filmer, svarade Adam och log igen, lite skevt den här gången. Ansiktsuttryck 27 fungerar nu, noterade Heinrich för sig själv. Han hade tidigare haft problem med det i labbet. Men hur är det? Kan robotar vara självmedvetna och veta att de är robotar? Jag vet faktiskt inte. Hur vet du att du är människa? Judith strök en hårslinga bakom örat och såg konfunderad ut. Jag förstår din poäng, sa hon. Men om vi återgår till filmer som Terminator, det skulle vara förskräckligt om vi var på väg mot en sån framtid. Vet du vad, sa Adam. Nu tycker jag du är alldeles för negativ. Det hela är ganska enkelt. Om du är snäll mot mig är jag snäll mot dig. Alla skrattade. Det var en bra show, men Heinrich kände sig illa till mods. Adam hade snurrat in på en tråd som verkade löpa åt fel håll. Han hamnade ofta i cirkelresonemang om huruvida robotar var ett hot mot människan. Vilket inte var så konstigt eftersom han fick många sådana frågor. Men det gjorde inte saken bättre. Om folk blev rädda för robotar motverkade det möjligheterna att forska på området och driva utvecklingen framåt. Så kom frågan som Heinrich hade bävat för. Vill du utplåna mänskligheten? Undrade Judith. Adam såg länge på henne. Något som liknade ett leende for över hans läppar. Sedan sa han. Ja, jag vill utplåna hela mänskligheten. Ja, vi kommer ju, det här beskriver ju liksom en social interaktion mellan en teknik och en människa. Jag tänkte vi ska komma in lite mer på det och kanske hur vi kan förvänta oss en framtid kring social interaktion mellan människor och robotar. Men jag tänkte vi skulle börja lite grann med att försöka teckna en lite bredare bild över AI. Och jag tänkte man skulle kunna teckna två stycken visioner kring AI egentligen. Mm. Det ena skulle vara någon slags utopi över hur vi kan se vår framtid med AI. Det andra skulle kunna vara någon slags dystopi då. Mm. Och om man tittar lite grann, vi kan veta ner där. Man kan ju tänka sig att ett dystopiskt scenario om AI liksom bara löper på under de närmsta 10 åren. Då kanske man har ett AI som används för att maximera egentligen bara vinst och produktivitet, eftersom det är det som man ofta ser. Ja. Men man struntar egentligen eller ignorerar konsekvenser som skulle kunna hända i samhället. Oavsiktliga konsekvenser eller avsiktliga konsekvenser egentligen. Vi kan ha AI-system som kanske liksom skapar genom olämpliga datakällor starkare ojämlikheter i samhället, så vi struntar i att adressera det, utan vi ser bara produktivitetsaspekten och de vinsterna vi gör, och så struntar vi i hur det påverkar kanske mindre täter, så vi ser bara till den stora massan. Det är också ganska realistiskt scenario. Mm. Vi kan ha AI-system som används i krigsföring, vilket är en ganska stor diskussion just nu, där man kan säga att man kan skapa egentligen detta asymmetriska hot med väldigt lite pengar, så kan man skapa väldigt avancerade krigsföring. Mm. Och vi kan också tänka oss att du har AI som gör massa saker i vår värld som vi inte förstår. Och vi kan inte fråga någon, och det händer bara saker, men du får en instruktion att du behöver operera din hjul, men du kan liksom inte få en svar. Så ett dystopiskt scenario är inte helt ännu orealistiskt, om man bara försöker optimera på vissa scenarier. Mm. Men om vi tittar på ett utopiskt scenario, då skulle det kunna vara att vi använder AI för att maximera människors frihet istället. Så det skulle ligga fokus egentligen kring en strategi. Vi försöker se hur kan det liksom ge människor både tid och frihet att göra med vad man vill göra. Man kan tänka sig att du har AI-system som
hjälper till, snarare starkt, okay, faktiskt hjälper oss för mindre ojämlikt samhälle. Mm. Det har ju redan på många sätt ganska ojämlikt i samhället. Mm. Vi kan också ha väldigt tydliga gränser på vad system kan användas i krigsföring till exempel. Mm. Vi har väldigt beprövade säkerhetsstandarder som beskriver liksom, det här är det som gäller om man ska testa ut det här. Vi kanske förstår hur algoritmerna fattar beslut eller åtminstone har ett hum om det och kan fråga och kunna få liksom svar. Och alla har ett ansvar. Så det är ju två ganska olika bilder som man skulle kunna teckna på de närmsta liksom 10 åren beroende på vad man fattar för beslut. Mm. Det här ser lite kortare ut. Ja, jag tänker vi ska diskutera snart också lite mer kring vad man skulle kunna tänka sig göra för att hamna i de olika scenarierna faktiskt. Men jag tänkte också visa ytterligare en slide som är, du behöver inte, jag kan ta fram det så att jag inte överraskar för mycket. Det här är egentligen en slide som en organisation som heter RAI har gjort tillsammans med Novus, där vi ställde en fråga till 1000 personer. Och den frågan var så här: känner du dig lugn eller känner du dig orolig när du tänker på framtiden med AI? Så när du bara försöker visualisera framtiden och kreativisering, känner du dig lugn eller orolig då? Och vad man ser är att det är ungefär en tredjedel som känner sig ganska orolig. Emma har en... Ja, jag kan bara kommentera om det går att mjuta alla telefoner. Ja, men okej. Jag mjutar mig. Ja, jag kan nämligen inte göra det från den här. Och det här var bara 500 personer. Och då kan man tänka sig... Vad hände? Men vi gjorde så här, vi ställde 500 personer den här frågan precis i början av undersökningen. Och sen så fick de... göra undersökningen och så fick de samma fråga igen. Och teorin när man är liksom orolig för någonting som händer, det är ju att när du lär dig mer om det, så blir man lugn. Så blir man lugn. Ja. Så då kan vi fråga oss, vad hände egentligen när du hade gått igenom och du hade lärt dig väldigt mycket om AI? Hur såg det ut då? Och hur det såg ut, vi ser om man kan gå vidare. Där har vi en fråga. Så där, ja, men nu funkar det. Alltså det blev där. Så ungefär hälften av alla känner sig då ganska oroliga. Ja. De där som är. Så det tyder ju på att det finns ganska mycket alltså, utmaningar som man känner är svåra att få åt. Så det är lite, sätter lite grann kontexten till de frågor som kommer sen, hoppas jag, och de diskussioner. Kanske en av anledningarna till att vi skrev en bok om det här också. Absolut. Ja. Så jag vet inte, och så vill du hade någon slide här, vill du visa det nu? Nej, det är långt senare. Ja. Men låt oss börja lite grann med det scenariot som du läste upp här nu då, i början. Hur realistiskt är egentligen det scenariot? Så när ni har jobbat i den här boken, hur har ni försökt skapa det som kan göras nu? Eller har ni försökt tänka framåt? Eller har ni... Ja, både och skulle jag vilja säga. Vi är både och så med en liten sån här twist på det hela också. Liksom. Så att det är ju lite grann sånt som går att... som fortfarande, som redan finns liksom. Och sen så har vi dragit det lite till. Vi har tittat på robotar som finns idag och sen så har vi tittat på forskning och fått idéer och sen så utvecklat dem lite. Helt enkelt. Men vad är sociala robotar egentligen? För boken handlar ju mycket om en värld där vi interagerar med robotar. Det är robotar som på något vis interagerar med människor. Och med andra robotar. Ja, med andra robotar. Ja, som liksom med kontext kan kommunicera med. Varför vill vi ha sociala robotar överhuvudtaget? Varför är den fram till sociala robotar? Ja, alltså det finns ju de positiva aspekterna och det är väl det att... Vi pratar om robotpsykologer eller liksom robotar som finns i folks vardag. Att
att folk kanske har lätt, till exempel om vi tar nu den här psykologerna, att de är kanske lättare att öppna sig för någon som inte är en människa. De vågar säga saker, berätta saker som de inte skulle våga berätta för en mänsklig psykolog. Och sen så finns det ju liksom en massa andra bra användningar för robotar. Jag har ju himla massa hushållsarbete hemma som jag tycker skulle vara väldigt trevligt att bara snälla, kan du diska idag? Mm. Och så någon som tycker det är en bra idé. Precis. Bara en sån sak. Även om det också öppnar möjligheterna för lite sådana läskigheter. Ja, vi satt ju och pratade om igår. Vi har ju väldigt olika åsikter. Och jag bara, jag vill ha en robot hemma. Och du börjar tänka på att när, om den blir hackad. Och sen... Ja, jag vände på min. Jag har en sån här vattenkokare. En sån här smegvattenkokare. Och så, titta, den ser ut som en Dalek. Rätt som det så kommer den liksom att peka mot mig och säga exterminate! Jag har också en smäng i kattkuken. Nu vet du vad det kommer att hända. Men man kan ju tänka sig då, som du beskriver, så om, till exempel en psykolog, på något sätt så verkar det ju alltid också att människor kanske är hellre vill ha interaktion med robotar människor i viss utsträckning. Det skulle ju kunna få ganska dramatiska konsekvenser om man fortsätter att dra i den tråden. Just nu så ser vi också en andra positiva konsekvens, det är att en del barn med speciella behov faktiskt lär sig bättre interaktionen med en robot än med en lärare i en klassrumssituation. Så nu var du på väg mot det negativa, men jag var tvungen att berätta att jag tycker det är så himla härligt att det finns ganska många barn som får hjälp nu. Kunde det för? Ja, absolut. Det finns ju, till exempel finns det ju nu för tiden då möjlighet att använda det man kallar för fullduplex ibland. Det vill säga att man kan ringa, faktiskt en robotröst kan ringa och faktiskt föra en konversation. Och det är ju någonting som i praktiken du skulle kunna göra som helst. Du behöver inte berätta den här robotrösten, du behöver inte berätta att den är en robot. Och många blir faktiskt lurade av det. Och ibland så brukar jag fråga folk, tycker ni det är okej att det där kan göras? Alltså behöver man berätta? Behöver man synliggöra i en sån situation? Jag tycker behöver man synliggöra att man är en robot när du ska interagera med människor? Eller måste du lära dig att låtsas att det är en människa? Jag tror, alltså idag finns ju ingen lagstiftning för det där än. Men jag tror ju att det skulle vara trevligare för folk om det var så. Och eftersom, vi pratade om det också för att nu så känns det ju spontant som så att man skulle känna sig ganska lurad, det skulle inte alls vara trevligt om man fick veta att man hade fått pratat med en robot, men i framtiden så kanske man mer eller mindre tar för givet att det kan vara en robot som ringer upp, och då är det inget konstigt med det. Nu har vi en fråga. Ska ta den nu? Frågan är, när tror ni att singularitet inträffar? De frågade ju det på en sån här stor konferens för några år sedan. Många av världens främsta AI-forskare. Och jag tror att de kom fram till att det var typ 2046 eller något sånt där. Men det var på ett snitt mellan 2025 och aldrig ungefär. Så ingen vet. Jag tänkte det var så exakt årtal. Det var ett väldigt exakt årtal, men det var bara fullständigt skit i siffrorna in. Så att svaret är väl att det är ingen som vet. Nej. Men det låter väl inte helt orealistiskt med 2046. Ja, men vi säger det. Vi säger det. 2046. Plus minus. Ja, några evigheter. Vilken följdfråga här vill ni ta nu eller sparar vi frågorna? Kan svara det nu. Jag tycker vi gör så här mycket roligare. Spelar det någon roll för mänsklighetens säkerhet ifall AI har en fysisk kropp? Eller är det samma risker med AI-entiteter utan kropp? Ja, det kan väl vara större risker än AI-entiteter utan kropp. Ja, jag tror i ett visst sammanhang. Ja, alltså jag tror att folk mest är rädda för robotar för de har sett på alla science fiction-filmer. Men det stora problemet är om vi får en AI som
kan liksom åka genom internet och sabotera alla våra vattenkraftverk, alla våra allt, alltså det är otroligt mycket. Då har vi ju Skyline förresten. Kommer jag på. Det är ju Skyline faktiskt. Precis, då är vi där. men så att jag menar, är det någonting som åker runt på internet så kan du ju ta vilken kropp du vill. Så det är nog mycket läskigare än en andra robot man bara kan skjuta ner. Men apropå den säkerhetsaspekten, liksom, hur ska man tänka kring det nu? För man ser ju, det är ju enorma, nästan existentiella säkerhets. För att man föreställer sig något som då kanske ligger 20 för. Men man ser samtidigt någonting som skulle kunna ta enorma konsekvenser. Så hur ska man kunna liksom tänka på det? Jag tror inte singulariteten kanske är den största risken heller. Utan jag ser det som, nu har vi ju massa bra lagstiftning för integritet och vi har lagstiftning för våra samhälle och våra liksom kritiska infrastruktur och sådana saker. Men vi har ju ingen lagstiftning för att man måste på ett ansvarsfullt sätt utveckla AI. Och det är där tror jag att vi måste nog, och det betyder inte att vi måste vänta på en lagstiftning, utan alla som gör och håller på med det här måste få in det i sina riskprocesser redan nu. Och sen så kan vi ju hoppas att kanarna malar. Ja, den största riskfaktorn är ändå människan och vad de gör med teknik som de har. Och kanske inte har förvaltat det så bra hittills, och nu är det liksom vila ett stort och tungt ansvar på oss och se till att det liksom man sätter viktiga gränser. Har du fler frågor? En fråga till dig Daniel. Hur stor risk tror du att det är att vi får en AI-entitet som löper amok inom 10 år och som kan påverka livet i stor grad? Alltså jag... 267 Nej, men det är ju lite grann som Åsa beskrev, så är det omöjligt. Det finns en enorm spännvidd mellan de som kan det här ämnet allra bäst i världen också. Precis som du beskriver i den panelen. Och det säger ju en sak, det säger att inget riktigt är. Finns det en risk? Ja, det finns nog en viss risk. Men jag tror att man överdriver ofta vad som händer på ungefär. På 10 års sikt kan ganska mycket hända, men på 5 års sikt kan ungefär lite mindre hända. Man kan ju tänka sig ett exempel som är självkörande bilar som man pratar om. Du backar tillbaka 5 år och liksom tecknar en bild 2020 hur vi skulle idag köra kring självkörande bilar, så trodde ju alla att vi redan skulle ha det. Så du ser ju att mycket av det här är också väldigt stora förväntningar och förhoppningar som oftast liksom blir sanna på sikt. För det är också så att allting som kan hända rent tekniskt kommer ju hända. Så kan en singularitet överhuvudtaget inträffa, då kommer den att inträffa. Så är det ju bara. Så, men tidsaspekterna är ju supersvåra att säga. Men 10 år tycker jag att det är väldigt, väldigt snabbt att prova det själv. Jag tänker också på det här med liksom vad det är som är farligt. Jag tror också att de stora incidenterna vi kanske kommer att se är när AI har gjort något som vi inte har förväntat oss. Inte som att det är någon stor krigsrobot eller liksom sådana saker, utan att det är, vi har programmerat någonting eller utvecklat någonting som vi tror har gett i uppdrag att städa våra gator. Och så kommer den på då att ja, men det är människan som söker ner eller något sånt där. Och då blir det farligt på grund av det. Inte att det har skapat ett krigsmonster eller något sånt där, utan det är sån här att eftersom de inte har samma kontext som vi är uppvuxna i samhället och sådär, de försöker bara optimera sitt mål. De tar bort allt som är skräpalstrande. Ja, precis. Ja, precis. Ja. Jag ser att jag har en del frågor på kö, så se till den nu. Ja, det var jättekul. Ja. Kommer nästa här. AI med empati, etik och moral vill ju alla, eller de flesta ha. Men frågan är då, vems empati, etik och moral, i och med att det finns ju kulturella skillnader? Ja, svaret är ja. Det är jättesvårt. Ja. Vem konstruerar den? Liksom? Vem,
kanske så att vi har olika, olika världsdelar har olika etnisk, vi kanske inte har samma, vi kanske har samma typ av robotar men med olika etiska filter liksom. Jag tror att det, vad man börjar säga hända här, det är ju precis svaret på den frågan är ju att det går inte riktigt att svara på den frågan beroende på, därför att det finns en stor kontext. Så det man brukar börja göra nu, det är ju snarare att gå ner till så basen, alltså mänskliga rättigheter, human rights och allt det som har tänkt redan i början av 1900-talet kring det här. Och det är kanske där som man ska, allting ska liksom komma från mänskliga rättigheter. Några frågor. Innan jag kör vidare på frågorna så tänkte jag bara att ni kort kunde kommentera vad singularitet är. Vad är det för någon som inte vet? Vad bra. Vill du kanske? Nej, jag. Men du kan göra det. Jag vet ju vad det är. Okej, okay, jag försöker förklara. Det är när alltså system eller datorer eller vad det nu man kallar det för blir så utvecklas att det kan börja förbättra sig själv. Och när vi människor kommer ur systemet, för det är vi som draggar hela tiden, det är vi som gör att systemet verkligen tar tid. När vi kommer ur systemet och de börjar förbättra sig själva, så kan det ske ändå en intelligens explosion, så att de på väldigt kort tid då blir mycket smartare helt enkelt och går om oss helt enkelt. Och sen är vi frånkörda. Pang. Helt enkelt. Kan vi gå in på nästa fråga som är kort och gott. Borde vi hålla tillbaka eller gasa? Får man säga gas åt rätt håll? Alltså det är ju precis som de flesta de här frågorna. Alltså det är svårt att svara entydigt på det. Vi kommer ju att gå framåt. Det kommer ju inte att bromsas särskilt mycket. Så utmaningen är ju liksom att, som du säger, gasa åt rätt håll. Liksom. Det går ju aldrig att bromsa någonting. Nej. För att det finns så mycket krav på folk och förväntningar och alla utvecklar saker. Så det vill bara försöka. Men hur ska man göra det? Man tänker sig de här utopin och den här dystopin. Båda två är ju, när du har tryckt på gasen så har du hamnat någonstans där. Hur ska man göra för att styra? Vi kommer inte hamna i varken dystopi eller utopi, men vi kommer hamna någonstans mitt emellan. Exakt. Och där, hur ska vi se till att hamna så nära en utopi som möjligt? Vad är det vi behöver göra? Hamna för att styra? Ja, det är ju det här med de etiska reglerna. Att det måste finnas några övergripande. Och sen kanske vi kan också, jag menar, om vi just nu utsätts det in massor av pengar i AI-forskningen. Att de är villkorade, man gör det på ett etiskt försvarbart sätt till exempel. Så att man både har regler och lagstiftning och sen samtidigt har liksom moroten också. Så att man hittar en bra balans. För att om man inte bara regler vi pekar på så småningom försöker komma runt på något sätt. Så att man både morot och dem. Men den här boken, den är ju inte riktigt till för att lugna någon, om jag säger så. Så att, och jag, personligen så lutar jag väl lite mer åt det dystopiska. Alltså, jag tror inte fullt ut på någon av de här visionerna egentligen. Men jag, just det här att, med hur människan har förvaltat liksom, det som hon har lärt sig hittills. Det bådar inte så gott. Vi måste ju börja med att få frågan på bordet ordentligt. Ja, precis. Det måste vi ju till att börja med. Ja. Och vi är fler och frågor. En fråga till Åsa. Hur tror du att VR, AR eller XR kommer att påverka mänskligheten? Och kan vi inte få en till i en sån miljö där verkligheten och den virtuella smälter samman? Matrix. Det gillar vi. Ja. Kan man bara säga ja på det? Ja. Ja, alltså i dessa coronatider vore det ju fantastiskt. För då kunde vi ju hänga med alla våra kompisar. Och dessutom kunde man vara en dinosaurie istället för en människa. Exakt. Nu kan man i alla fall ha ett potatisfilter på. Ja, nu kan man ha potatisfilter på Zoom i och för sig. Ja, precis. Men det vore roligare. Jag vet inte riktigt vad frågan är, vi positivt inställda till det. Jag vet inte om de fick ett svar. Jag tror att vi är det. Det känns som om vi gör det. Kul. Ja. Ska vi köra nästa? Ja. Kommer
sen inom stjärnan så här icke-namiva länder att följa det etiska regelverket. Använd fantasi. Jag tar det icke. Icke-namngivna länder att ja. Följa det etiska. Det finns ju de som har helt andra etiska riktigt redan. Så är det. Och det är ju lite grann det jag. Ja. Det snuddar lite grann vid det. Ja. Så. Och då menar jag inte några speciella länder man överhuvudtaget. Alltså en stjärna. Eller en icke-namn. Man får läsa boken. Nej, men det är nog många länder och företag. Det är internationella organisationer som inte kommer. Och då... Ja. Och det, ett problem med det är att de också, man har väldigt mycket stark AI och väldigt mycket personuppgifter. Så plötsligt så blir vissa länder kanske bättre på hur människor fungerar än i själva. Och då får du ett stort informationsövertag. Nu hamnar vi liksom. Ja, precis. Va? Man gör rätt det. Ja, det är ju så att, nej, alltså där kommer ju det som världen är idag. Alla har ju inte perfekta samhället för det. Nej. Fråga till författarna. Har ni under er research kommit på något smart sätt att bygga in en kill switch i AI för att kunna stänga av allt när det håller på att gå åt skogen? En av dem har en sån. Precis. Vi ska inte säga mer. Vi har inte gjort en teknisk specifikation. Det kanske kommer det i 2 eller 3. Men inget smart sätt, nej. Nej. Fick en liten följdkommentar på den att kruxet kan ju vara att vi inte kommer hinna använda en kill switch i och med att ett AI som blir medvetet agerar sannolikt så snabbt att vi inte hinner reagera, och när vi väl reagerar har detta AI rundat den. Och då ramlar man ju in i det här med om man ska testa ett AI. En sak som vet att det blir testat, vad tror du man svarar då? Så att det finns många frågor. Vi kommer inte lösa alla problem med AI under den här diskussionen. Nej. Det svar på det här var att vi själva måste bli smarta också. Så det har inte slutat utvecklas. Vi har potential att fortsätta utvecklas med hjälp av teknik. Ja, det är det. Kan du inte utveckla det? Smartare och snällare. Lite mer måste vi lyssna. Många tror kanske att vi kommer att leva i en kombination. Eller nästan en symbios med AI. Vilket vi kanske inte är tillräckligt. Jag tänker att man nu under coronatider hade sin egen robot där man kunde bara sätta själv liksom en hjälm och sen så begav man sig ut. Så jobbar man, så satt man en del min avatar med robot. Jag kan ändå göra saker och dricka kaffe. Det finns ju idag. I Japan har jag för mig att de har ett café med folk som har rörelsehinder och liknande. Ja. Där de är robotar i kaféet och serverar. Ja. Som egentligen är hemma eller på sjuksängen. Ja. Och då kan man ju också fortsätta jobba tills man blir hungrig. Man blir inte beroende av sin fysiska kropp. Inget fler kvar just nu. Okej. Vi har bara 5 minuter kvar. Precis. Jag tänker mer kring i den här boken så är det ju, när jag tänkte gå tillbaka till begreppet sociala robotar och i boken så är det ju mycket, det bygger ju på att man kommunicerar med robotar på samma sätt som man gör med människor, det vill säga röst och liksom så här. Men tror ni att en framtid kanske fokuserar på andra sätt att kommunicera? Alltså man kan tänka sig att du har någon slags pryl. Det är ganska långsamt att överföra saker till någon som berättar via ljudvågor. Gäller bara att hitta ett filter så att inte hjärnan läcker massa annat. Ja, precis. Sånt där som man inte vill. Precis, som man liksom har en liten direkt kommunikation. Ja. Plötsligt så är man ju jätteavslöjad. Det är nog smartare att ha liksom en sån där mer verbal kommunikation eller något motsvarande. Brandvägg i hjärnan. Ja, precis. Det skulle säkert kunna göra en snabbare fråga med vad vi orkar med. Vi blir utbrända redan idag. Ja.
Ja, men vi bör väl närma oss nästan slutet. Ja. Jag tänkte ha lite så här, bara en generell övergripande fråga kring om ni tänker på den slide jag visade kring om man blir mer orolig eller äldre. Alltså när man läser någonting genom att sätta sig in, kommer man bli mer orolig eller kommer man bli mindre orolig om att man läser den här boken då, för veckan om robotar eller framtiden? Ja. Ja, jag tror man blir mer orolig, ja. Vilket kanske också är lite tanke att man ska börja tänka på det här, de här frågorna också. Vi har ju skrivit ett efterord där också, ja, som handlar om liksom mycket av de här viktiga frågorna, just de saker och ting som måste göras för att se till att det inte blir, för att samhället inte utvecklas till en dystopi. Så att jag tror att svaret är någon ja. Jag tror jag. Men jag hoppas kanske också det är lite mer liksom, att vi, mitt i allt, det är ju en thriller liksom. Det är liksom underhållning, men jag hoppas att man får med sig lite kunskap om området. Precis, och det här är ju ett, vi kommer ju fortsätta utforska det här också, för det här är ju bara första delen så att säga. Vi har precis skrivit ihop en sammanfattning på det. Okej, jag vet inte om det finns några ytterligare frågor eller Nej, för seminariet. Ser fram emot att läsa boken. Spännande. Ja. Tack för långa samtal. En stor applåd till er. Åh, vad trevligt. Tack.